X och y är negativa tal och så vet jag att x är lika med två stycken y och så har jag de här båda kvantiteterna. För att kunna jämföra de här kvantiteterna åt så får de bara innehålla antingen x eller y. Och då är det lämpligt att ersätta x i de här kvantiteterna med y. Så det här är detsamma som 5 och istället för x så är det 2y, så det är gånger 2y minus y. 5 gånger 2 är 10y, så jag har 10y minus y som då blir 9 stycken y. Och här så ersätter jag x med 2y så får jag 2, det är lika med 2 gånger 2y plus 4y. Så kvantitet 2 är då 2 gånger 2 som är 4y plus 4y. Det här är alltså 8y. Och nu vet jag att både x och y är negativa tal. Så har jag ett negativt tal multiplicerat med 8 så blir det större än om jag har samma negativa tal och multiplicerar med 9. Så kvantitet 1 är mindre här då än kvantitet 2, även om att den här siffran är större. För det hänger ihop med just att y är ett negativt tal. Så kvantitet 2 är större än kvantitet 1. Kvantitet 2 är alltså mindre negativ än vad kvantitet 1 är.